Hej! Hej, välkommen. Tack så mycket. Jag tänkte att du skulle vara här. Mm. Och så kommer jag vara här. Hej, jag heter Cecilia och jag jobbar för egen tid som yogainstruktör. Jag är även doula. En doula är ett slags förlossningsstöd. Så jag träffar mamman eller paret innan. Och vi pratar ihop och så övar lite inför förlossningen. Och sen när förlossningen väl startar så åker jag hem till paret eller till mamman. Och jobbar hemma och möter förlossningen, så hjälper till med andningen, avslappningen och närvaron. Följer med in till förlossningen och är med hela vägen tills barnet är ute.